好好好。Kolla nu då. Aha. Jag kan hissa ner han nu. Kommer du hela vägen ner eller? Aj, jag står på backen nu. Så, nu är du fri. Hur kändes det? Gamling. Oh. We need two artifacts. Vilka? Pack och Massive. Nej, Pack och Hunter. Släng dem i... Släng mig i lådjävlen då. Flytta er. Helvete. Vad sa ni? Hunter? Ja. Hunter och Pack. Hunter och Pack. Du måste leta på spånkoderna. Nu jävlar, vi sa det nu gamling. Den rundan ska fan komma upp på min ryggs. Det blir jävligt skitmöjligt. Det är lite av ett projekt. Jävligt skitmöjligt blir det. Här, gamling. Nej. Vilket bra att lägga in dem. Ja, men jag vet inte, ligger den kvar om jag öppnar då? Ja. Är du redo också, Ybel, eller? Nej. Alfa, yes. Nu vet jag inte var min Rex är, men det kvittar ju. Jag såg den. Fast det kvittar ju, jag ökar ju av ändå. Jag ställer mig under min och ser vad fan som händer, vart jag hamnar någonstans. Lite åt vänster, din vänster. Gamlings HP står till precis till höger om mig. Bakom mig här nu då. Är ni redo? Ja, ska jag ställa mig på backen för att se? Jag ställer mig under min Rex. Ja, jag ska prova det också. Stå, hoppas alla står innanför nu då. Kolla så de gör det innan jag trycker här nu då. Gör de på min sida i alla fall. Ska trycka K och så zooma ut. Ja, det ser faktiskt ut så. Skitnödigt. Ja. Tår samma, lägger vi där. Så, då kör vi. Så jag står på då. Var min Rex. Ja. Jag sätter mig på min, jag vågar fan stå på min backen. Nej, jag gör fan det också. Kommer du ändå att åka av? Jo. Skit, kommer de in? Ja, jag tror det. Alla, de står precis som de gjorde förra gången. Annars vi kör då. Ja, just det! Vi står där utan läxar! Fy fan. Skitnödigt, jag gillar inte när jag ska spana in. Jo, jag nu. Kom in. Oh. Nej, jag får hoppa på en bara. Fan också. Men jag kom inte på han! Vad fan! Jag får dra dem. Nu. Hoppa på första bästa. Ja, jag sitter på hjälp, första bästa. Hjälp, hon är den är redan över! Fuck, ja. Hon är över ju. På en. Ja, på en jävla. Ja, jag försöker men jag sitter fast i en jävla fitrex. Varför rör min... Och den rör sig så nej, sakta min rex. Vi får fan gå på en. Ja, på en. Ja. Jävlar vad damage du gör. Ja, men jag kan inte röra mig! Varför kan jag inte röra mig för? Nu! Jävlar vad damage hon gör! Vi måste nu fan ner där nere, står ni inte det? Nah, vi står hyfsat där. Minions ramlar ner, tror jag, de flesta. Det här kommer gå åt helvete. Oj! Hon har redan dödat en. Hon gör 5600, vad fan? Nej, vi måste ha ifrån. Det är redan känt. Men det är inte sant. Jag tror inte vi ska ha Rex på hard. Jo,
Och en till. Oj, där dog gamling. Ja, gamling så för. En till. Nej. Vi kör då. Rest in peace. Jag tror att det är någon annan... vad heter det? Vi ska göra på ett annat sätt. Ja, det går, ja, men det går ju för snabbt. Ja. Nej, inte jämfört med den andra. Typ 40% kvar. Ja, jag har 10 kanske. Hjälper inte. Kom inte härifrån. Jag är ju förlamad. Men vad fan vad det som händer då? Alltså, hur kan hon göra så mycket där med nu då? Jag fattar inte. Är det bara för att hon står här uppe, tror jag? Ja, det var så jävligt. Det är ju en alfa. Där dog jag. Jag blev slaktad. Jag går när som helst. När som helst, där gick jag. Det är tydligen inte mer än 496. Åh, jag tror att jag kraschar. Där. Grant. Direkt. Jag tar ett ägg på dem. Ja. Jag flyr. Nu hjälper det inte. Du måste dö för att komma ut därifrån. Givet din riksdagen. Det var ju växlar som stod nere i backen ju. Nej. De ramlade ju ner. Sex växlar nere ju. Det hade inte hjälpt ändå. Nej. Du såg ju så snabbt alla dog. Det är sinnsfullt. Hjälp! Jag lever! Jag lever! Ah, Rexen dog! Jag lever! Ta nästa Rex! Tanken är leder. Tanken är vad fan i mig. Åh nej, filmar du? Jag filmar. Slack. Jag får inte nu. Jag kan kanske skjuta ihjäl henne med... rifle. Jag kollar ju på ett klipp och här har de ju massa rex på hard. Ser du levlarna på? Oj, oj. Yeah.
Har du spånat, Gary? Ja, jag står i min bas. Det funkade. Vi får göra det. Om det var klart. Det är liksom bara ljudlänkning. Det står bara 90 kulor klart. Nej, jag bränner de 90 kulorna. Fan. Ja, fan. Mikros. Säg inte, nej. Åh, oh, vad tur att jag la av allting i lådan. Ja, men hade varit så smart. Det roligaste jag ser damage-grejer! Ja, jag gjorde det när jag spånade. Från mitten av kartan. Kom det upp med damage-grejer. Jaha, men då är det bara så på teleporten bort och hämta grejerna då. Use turtles to trap her and then just keep spamming rex attacks. Turtles. Turtles. Det här är ju helt kringligt. Jaha. En fucking ascendant har de med 325 i armor och hon gör 2000 i damage. Alltså det låter ju för fan, det känns ju shit. Ja, precis. Shit, ja. Yeah. Vi dog som flygor. Mhm. Lådorna kan ju stå kvar här. Seropodden och det kan ju ligga kvar i. Vänta, jag battlar henne utifrån. Det är nice. Mode, jag fattar inte, vi dog ju som flugor. Alltså det är ju, det där var ju bara löjligt. Mm. Det var löjligt, ja. Ett jävla skit. Ja, det är ju, det finns ett sätt. Godar oss, allihopa. Det är fan det enda sättet. Jag kan inte, jag vet inte hur fan. Jag kan inte gada någon. Vad sa du? Nej, vi måste vara admins. Vi måste vara serveradmins för att kunna bli gada. Men du kan ju gada djuren som vi sitter på. Alltså Vi har tagit 2 miljoner i HP på henne. Hon hade nästan 18 miljoner. Hon har plus 487,5 i damage. 3 miljoner i topp. Vi ska kanske söva den jävla. Det är alfa av alfa. Det där. Tänk kan man söva? Kan man söva? Kan vi använda DartX? Det funkar nog inte. Vi har 38 element. Ja, grappling hook. Ja, jag får alla jävla ryggsäck och vad gör jag med er? Jag gör så här. Jag har tagit en slagga. Jag tar 10 element. Så får ni dela på, så får ni 14 var då. Jag går head to head, men ajajaj. Ajajaj, pow! Är du kvar där inne? Ja, han är kvar där inne fortfarande! Jag slåss med en... Oj! Shit. Jag slåss med en 1600 spindel nu. Han kan jag döda den alltså. Fy fan vad ballt om du lyckas. Jaja, snart ut. Spindeln, ja. Den har vi så. Den lille spinnen. Ja, den lille spinnen, ja.
Inte den med 40 miljoner HP. Jag har någon jävla musikjävel. Det är nästa jag är här nere. Det har inte jag. Jag har västar den. Vet du vad du har för musik? Jag tittade på ett YouTube-klipp som låg i bakgrunden. Nerd Parade, så jag lyssnar ju på deras musik. Kom nu, kör en jävel. Kom igen då. 150 är en i damage kör på henne. Bang. Bara titta på det så dog du. Fan. Jag hade väl de rexarna. Ja, det var...